Hej! Och välkomna till premiären av vårt lilla humorprogram. Jag heter Robin Åkerman. Och jag heter Fredrik Rannung. Vi tänkte bjuda på riktigt dålig underhållning. Men först vår ständige gäst. Och det är jag som är den ständiga gästen. Kron Sven. Nu sör vi. Den har ju alltid fascinerat oss människor, med dess liv, rörelser och färger. Men det som absolut har fascinerat oss mest är dess undersköna språk. Ja, dess språk. Nu undrar ni säkert, vad fasen pratar kom om? Men det är faktiskt så här, att många av de ordspråk som vi friskt använder här i Sverige har sitt ursprung just här i skogen. Ja, det är kanske inte just den här skogen här talar om, utan det som avses är vilka skog som helst. Efter denna korta men absolut erforderliga explikation ska jag se på ett exempel utav ett av skogens idiomatiska uttryck. Ja, mossor, eller bryofyter, kryptogamer, de förekommer oftast i fuktiga miljöer. De förökar sig både sexuellt och asexuellt. Att ana ugglor i mossen, det kan ju antagligen vem som helst göra. Men vad är det som har givit upphov till detta ordspråk? Ja, en förklaring kan ju vara att ugglor äter ju mest gnagare. Gnagarna, eller på latin rodentia, det är små däggdjur. De har karaktäristiska tänder, de är mejselformade. Och det finns cirka i Sverige 1800 arter. Och de flesta gnagare är ju marklevande djur. Och de kan alltså befinna sig på mossbelagd mark. Vad är det då som händer? Jo, ugglan bara sitter gömd och bara väntar på att sätta tänderna i sitt byte. Den lilla gnagaren lyssnar, spänd och uppmärksam. Gör den alltid. Ugglan attackerar. Försöker ta fast gnagaren. Men gnagaren springer iväg. Ugglan hinner helt enkelt inte med. Vad beror detta på? Jo. Den lilla gnagaren har helt enkelt anat ugglor i mossen. Men
Hur fick du egentligen människorna på det här? Var det faktiskt bara djuren som var inblandade? Det kanske har gått till så här. Jag har nog glömt mossen, annars hade det varit kört. Ja, vi har ju då kanske inte någon aning om hur det här ordspråket egentligen har uppstått. Men när som helst när man är ute och vandrar i skogen så kan man ju faktiskt helt plötsligt bara befinna sig på mossbelagd mark och så står det en liten uggla bakom en buske och hoar. Ja, det kanske är först då man känner att man lever. Precis, tack så mycket för oss. Tack. Robin! Robin! God morgon, Lance. God morgon, Lance. Hur har du kunnat bli så här oborstad? Vad fasen gafflar du? Du kan väl svara åtminstone? Ja, förlåt. Har jag inte sagt till dig att ta underlägget och lägga det under? Du är så petig! Varför är du så? Vad är det med dig? Vad är det med dig egentligen? Men det är väl glasklart att du har problem. Vad menar du? Lance, ditt missbruk sätter mig i en knivig situation. Och du vet verkligen hur man strör salt i såren. Jag har haft mina problem, jag vet, jag erkänner det. Men de är över nu, för länge sedan. Och det vet både du och jag, Laura. Men Lance, det är lika bra att du erkänner ditt missbruk. Jag hittade silen du hade igår. Du tar då till vilka medel som helst för att få det du vill. Det är för fan tragiskt. Jag vet att vi har haft våra problem. Det har inte varit lätt, jag vet. Men nu på sistone har det känts... Det har känts som vi har tappat kontakten. Jag vill inte att det ska vara så. Nej, inte jag heller. Jag älskar dig, Laura. Jag vill inte förlora dig. Jag älskar dig också, Lance. Vi skålar på det. För kärleken, Laura. Skål. Skål. Robin! Robin! Hejsan! Välkomna! Till vårat... lilla... Hall... Och... Vin. Special. Vi står här i hallen och avnjuter denna underbara bouquet. Okay. Precis. Ska vi skåla på det? Det tycker jag. Det tycker jag med. Skål på det. Ja. Mm. Mm. Ett vin av klass. Ett vin av klass. Så här i hallen. I hallen. Denna företeelse som äger rum en gång varje år. Att just denna dag dricka vin. Skål. Skål. Ska vi skåla eller? Skål. Denna hall- och vin-företeelse
är därmed till ända. Ja. Tack. Skål. Skål. Ja, nej, det är alltså Gustav den andra Adolf vi ska hylla idag. Då tänkte vi konstruera någon form av bakelse då. En Gustav den andra Adolf-bakelse. Och till vårt förfogande har vi med oss lite olika ingredienser. Precis. Och varje har tillgång till varsin bakdel. Ja, precis. Så det blir 1, 2, 3, 4 bakelse. Och sen ska vi då jämföra vilken som blir godast. Konstruerat våra bakelser, de är klara. Och nu tänkte vi att Sara, som är vår domare här idag, ska ja, både utseendemässigt och smakmässigt avgöra vilken som är bäst. Här har vi då Sofias bakelse. Går dags över till Svens bakelse. Till min kreation och sen Fredrik Rannugs kreation. Jag måste ju säga att det här fina... Mm. Tack och jag, hej! Hej! Robin! Robin!